av medicin för de som blivit sjuka. Gör det fritidsvård till en rivningskod för att bygga något som gör en annan ritning på. Hammare, spik och såg och en mikrofon för det som ni har byggt upp kommer inte stå. Vill bygga nytt på en gammal grund. För kan man inte rappa ska man inte rappa, punkt. Blåser ut ditt kort, en cykelpaus går i bit. Och väggen rasar in som om du hade klaustrofobi. Panik, du omger dig av proffsig design. Jag säger det som får ditt kapp, shit de verkar nice. Så vad betyder hype? Överreklamerad. Och vad är det? Något du personifierar. Du bara överdrev, något jag lätt kan överse. För ingen är lika bra som fröken är. Så bara kröken, röken, där kommer fröken. Ja, jag sa kröken, röken, där kommer fröken. Jag har lagt. Det är mycket reklam och mycket hype. Så varför verkar ingen kunna lägga rappen lika tajt? Klart jag hatar, vill ta det tillbaka. Det som släpps idag, spelet har urat åt. På många sätt nu är det kappan efter vinden. Och ju fler gånger du vänder desto fler gånger du vinner med. För varje gång som du byter din riktning så visar du för alla att du inte är på riktigt. Jag är inte fel, gör bara min grej softa. Låt mig slå kastan, söka efter mig. Aldrig sålt ut, fröken har sin heder. Står ändå på scen medan du rövar framför spegeln. Och låtsas vara mig när jag rappar i rampljuset. Kolla, Sveriges rappare kastar in handduken. För kröken, röken, där kommer kröken. Kröken, kröken, där kommer kröken. Alltså jag var kröken, kröken, där kommer kröken. Kvartsamtal och sen var allt bara över. Thank you.
Mm-hmm.